Ja, men äntligen så kan jag hälsa alla varmt, varmt välkomna till 2020 års höstmöte. Som ju inte blev det där fysiska mötet i november som vi alla hade hoppats på. Utan istället ett digitalt vårvintermöte 2021. Vi hoppades ju såklart in i det sista att det skulle finnas en chans att träffas fysiskt. Men när det stod klart att det inte var möjligt så valde vi istället att utnyttja fördelarna med det digitala mötet. Och jag tror att vi alla har lärt oss väldigt mycket om fördelarna med digitala möten under det här året som har varit. Allting har alltid sin fördel, brukar det heta i olika sammanhang, och det gäller även den här typen av mötesformer, är min erfarenhet. Vi sänder här ifrån Münchenbryggeriet i Stockholm, självklart helt utan publik och självklart med ett antal coronasäkrande åtgärder på plats. Och jag måste säga att det är extra roligt att ni vill vara med oss och ta del av det här mötet trots de här omständigheterna. I nuläget är vi över 1100 personer anmälda på höstmötet, och det är ett rekord förstås för höstmötet. Och det fortsätter att ticka in anmälningar löpande faktiskt hela tiden. Vi har deltagare ifrån hela landet och även internationellt ifrån våra nordiska vänner. Hälsar jag särskilt välkomna till höstmötet. Vi har representanter ifrån länsstyrelser, ifrån museer, ifrån ideella organisationer, ifrån universitet och högskolor och olika nationella myndigheter. Och jag hoppas och tror också att vi i år har lyckats locka även en intresserad allmänhet. Särskilt roligt tycker jag det är att så många studenter har anmält sig. Vi har ju valt att öppna upp det här mötet fritt för alla studerande. Och känner du någon student som skulle kunna vara intresserad av att ta del av programmet, så går det fortfarande att anmäla sig på vår hemsida raa.se. Riksantikvarieämbetet, vi är ju den nationella myndigheten som leder och stödjer arbetet med att bevara, använda och utveckla kulturarvet. Och det är klart att framtida rekrytering, kompetensförsörjning, det är en viktig del i det här utvecklingsarbetet, och det ligger oss väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Och jag hoppas att ni som är studerande som följer konferensen också kan få en lite klarare bild av vad dagens mångfacetterade kulturarvsarbete faktiskt kan innebära. Och jag hoppas att det kan inspirera er i era framtida yrkesval. Nu har det blivit dags för mig att välkomna vår kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Amanda, varmt, varmt välkommen till, ja, hur ska vi säga, 2020 års, 2021 års höstmöte. Jag lämnar över till dig. Tack så mycket för det. Det är verkligen ett hedersuppdrag att få inviga det här höst-vårmötet. Betydelsen av historiska perspektiv i vårt dagliga värv, det kan inte överskattas. Och det är inte minst i den kris vi är i här och nu, men också i den lite mer långsiktiga vilsenhet som jag tror att vi alla i någon mån kan känna inför en värld som är under stor och snabb förändring. Och i sådana tider, ja, då kan kulturarvet vara ett tryggt fyrbåk att luta blicken mot, men också att ta avstamp inför framtiden. Vårt kulturhistoriska arv, det berättar för oss om skeenden i det förgångna. Det leder oss till en förståelse för vilka vi är, för hur vi har hamnat där vi är idag. Och historien i sina olika skiftningar, både mörkt och ljust, bidrar till en historisk kontinuitet som jag menar att vi alla, vilka vi än är, var vi än kommer ifrån, kan ha behållning av. Både som kunskap, som källa till samhörighet, som en källa till glädje och till bildning, som en identitet att ta till sig av eller spegla sig i om man vill. Ja, för ett par år sedan så formulerade Riksantikvarieämbetet en vision för kulturmiljöarbetet. Den tar sikte mot år 2030, det är alltså 9 år kvar att uppnå den. Och den lyder så här. Alla, oavsett bakgrund,
upplever att de kan göra anspråk på det kulturarv som format Sverige. Och i dessa tider av pandemi, av kris, av nödvändiga restriktioner i samhället, då är det extra viktigt att vi påminner oss om den här visionen. Vart vi är på väg, var vi ska, vilka vi ska vara och vad vårt samhälle ska vara efter den här pandemin. För pandemin har ju haft en enorm påverkan på kulturområdet och inte bara på våra samtida uttryck på livescenerna utan på också möjligheten att ta del av vårt kulturarv. Många museer och kulturarvsinstitutioner har hållit stängt och när människor inte kan ta del av kultur eller kulturarv då drabbar det oss hårt. Centrum för kultur, kognition och hälsa vid Karolinska institutet gjorde i pandemins inledningsfas en studie som visar att människor upplever negativa konsekvenser av att inte kunna delta i kultur. Man upplever minskad energi, lägre motivation och mindre inspiration. Man saknar den här känslan av tillhörighet och gemenskap. Och avsaknad av kultur, det påverkar ju såklart både oss som individer, men också hela vårt samhälle. Och det här nu också enligt forskningen. Regeringen har tillsammans med samarbetspartierna lagt fram det ena krispaketet efter det andra. Utöver vårens stödpaket på nära 1 miljard till kulturen har det också beslutats och aviserats om ytterligare 3,9 miljarder extra till kulturen för år 2020 och 2021. Och det här är såklart helt nödvändiga satsningar. De är väldigt stora. Och jag menar att det visar att både regeringen och samarbetspartierna tar kulturen på allvar, tillmäter kulturens och kulturarvets stora värde. Jag vill också betona att uppslutningen bakom regeringens stödåtgärder har varit stor. Samtliga partier har ställt sig bakom våra stödåtgärder. Kommuner och regioner har också skjutit till extra stöd. Och det här är viktigt och jag välkomnar verkligen det breda engagemang för kulturen som många har visat i den här svåra stunden. Och det är viktigt att vi håller i och håller ut. Krisen är inte över än. Och flera av er som är verksamma inom kulturarvssektorn, jag vet att ni arbetar hårt med att anpassa era verksamheter till de nya förutsättningar som pandemin innebär. Jag har sett så många otroliga exempel på hur kulturarvet ändå har kunnat tillgängliggöras, spridas trots det rådande läget. Och därför har vi också från regeringen, flera centrala museimyndigheter och stiftelser har i sina regleringsbrev för 2020 fått i uppdrag att också återkoppla och berätta om de åtgärder som vidtagits och som planeras för att möta de här nya förutsättningarna som covid-19 innebär. Riksantikvarieämbetet har fått i sitt regleringsbrev för 2021 ett uppdrag att både analysera och presentera förslag på hur den här myndigheten kan vara ett stöd i museernas arbete för att anpassa sig till de här förändrade förutsättningarna. Riksantikvarieämbetet ska också kartlägga och sprida goda exempel på åtgärder som har vidtagits av museerna både på lokal, regional och nationell nivå. Det kan till exempel handla om alla de digitala lösningar som har tagits fram för att göra kulturarvet tillgängligt. Och jag menar att sprida goda exempel, det handlar ju ytterst om att skapa goda förutsättningar för den återstarten och utvecklingen och möjligheten att också Sverige ska ha ett starkt, hållbart och oberoende kulturliv i alla delar av landet. Vi ska och kan och måste lära av erfarenheterna efter den här krisen. Och det är också en ambition som kommer att vägleda den särskilda utredaren som regeringen har tillsatt, Linda Zachrisson, i hennes arbete för att skapa förutsättningar för kultursektorns återstart. Ja, temat för den här konferensen är oerhört spännande. Som bekant, konflikt och konsensus, kulturarv i en splittrad värld. Under de här dagarna kommer vi till exempel att kunna höra Gunnar Wetterberg och Lars Heikensten samtala om hur coronakrisens slag mot världsekonomin kan tänkas påverka synen på kulturarvets värde i samhället. Åsa Wickfors kommer att diskutera hur kunskapen utgör en förutsättning för demokratin och på vilka sätt desinformation, till exempel om vår historia, också hotar det demokratiska samhället. Angelägenheten i de här samtalen kan knappast överskattas. Och flera av er som lyssnar idag arbetar ju inom era kulturarvsinstitutioner för att både förvalta, tillgängliggöra samlingar. Ni fyller en oerhört viktig roll just som kunskapsinstitutioner. Och det här är en orolig tid.
där desinformation, propagandistiska, till och med ibland falska budskap, ibland firar väldigt stora triumfer. Och med stöd från museilagen är era institutioner en så viktig fri röst i samhället för historia, kulturarv, kunskap och bildning. Och ett exempel för att också möta nya målgrupper, det är den nya digitala undervisningsresurs för skolelever som 17 museer runt om i landet och Riksantikvarieämbetets arkiv under ledning av Statens historiska museer har tagit fram och som just nu sprids till skolor i hela landet, helt digitalt. Ni står upp för kunskap och bildning i en orolig tid och ert engagemang för spridningen av kulturarvet, det är riktigt imponerande. Den 22-åriga poeten Amanda Gormans framförde dikten The Hill We Climb under Joe Bidens presidentinstallation den 20 januari. Det har knappast gått någon av oss förbi. Och särskilt en rad i den här dikten fastnade hos mig. For while we have our eyes on the future, history has its eyes on us. Våra handlingar idag har betydelse inför framtiden. Och vi får inte glömma historien, hur gärna vi än vill se framåt. För det är genom att blicka bakåt som vi också har förmågan att blicka framåt med klar blick. Kulturarvet rymmer så många berättelser, lokala, nationella och globala, som kan ge oss en bättre förståelse för det förflutna och vad det har att säga oss idag. Och det var också därför som jag på Förintelsens minnesdag förra veckan tillsammans med statsministern och utbildningsministern meddelade att regeringen nu har tagit steg vidare för att inrätta Sveriges museum om Förintelsen. Och vi gav besked att det ska inrättas som ett självständigt museum. I arbetet bör länsmuseerna och lokala museer få en särskild roll. För att berättelser, för att vittnesmål, för att föremål och platser som rör Förintelsen ska finnas i hela landet. Nya generationer ska ha de allra bästa tänkbara förutsättningarna att kunna lära av historien. Minnet av Förintelsen, det är en angelägenhet för alla i hela vårt land. Kulturarvets och kulturens betydelse märker vi särskilt i kristider. Har vi en rivningshotad kyrka i vårt eget lokalsamhälle så kan det öppna upp ögonen för kulturarvets värde. Det kan påminna om att vi inte kan ta det för givet. Kanske även sånt vi inte har funderat över så mycket. När det plötsligt hotas att inte finnas kvar. När det hotas så görs det ofta omfattande namninsamlingar, insändare i tidningarna. Och på samma sätt så är det med pandemin. När kulturens institutioner stängs, då uppstår den här dånande tystnaden. Och alla förstår vilken oerhörd innebörd kulturen har i våra liv. Nu vill vi se framåt. Det ska vi göra. Med behovet av att blicka bakåt, ha tillgången till kulturarvet och historien. För att kunna blicka framåt med klar blick. Det framstår som allt mer tydligt i den här pandemin. History has its eyes on us. Ingen pandemi i världen kan ta koll på människors kärlek och längtan efter kultur och tillhörighet. Och jag är fullständigt övertygad om att kulturarvet kommer att finnas kvar nära oss människor även efter att pandemin har släppt sitt grepp. Men för att skydda det under krisen, vi ska inte spara några ansträngningar. Det är hur vi agerar nu som fäller avgörandet framåt. Hur kulturarvet kan utvecklas, tillgängliggöras och bevaras för framtiden på det sätt vi önskar. Sverige ska vara en stark kulturnation, även efter krisen. Och med det vill jag alla önska er ett fantastiskt höstmöte. Ja, men varmt tack för de orden, Amanda, som så tydligt ramar in det vi vill diskutera och lyfta upp under de här två dagarna på Riksantikvarieämbetets höstmöte. Det är en väldigt utmanande tid vi lever i, men precis som du säger så tydliggör ju det också vikten och värdet utav en levande kultur och ett kulturarv. Jättevärdefullt. Jag kanske ska säga också att jag har nöjet att välkomna dig tillbaks redan imorgon här i en extrainsatt programpunkt. 12.45 imorgon torsdag så kommer kultur- och demokratiminister Amanda Lind tillbaks till höstmötet. Du är varmt, varmt välkommen då också, Amanda. Tack.
Ja, jag vill också ta tillfället i akt och tacka alla talare. Jag gör det redan nu. Alla som har ställt upp för den här konferensen och alla som har varit så väldigt flexibla när förutsättningarna har ändrats fram och tillbaka under planeringens gång. Vi är väldigt tacksamma för att ni har engagerat er och ställt upp. Ni bjuder under den här konferensen på en rad tankeväckande inslag som på ett eller annat sätt är aktuella för dagens kulturarvsarbete. Och framförallt så bidrar ni med olika perspektiv på vikten av att ha ett historiskt perspektiv för en demokratisk samhällsutveckling. I en tid då samhällsutvecklingen kan te sig oförutsägbar och vi upplever att klyftorna mellan grupper i samhället ökar så bidrar kulturarvsperspektivet till en bredare insikt om den historiska miljöns betydelse för kunskap, för upplevelser och för tillhörighet. Med det så vill jag välkomna en person som jag vet alltid tänker i tid, nämligen vår konferencier, Peter Örn. Peter, du har ju engagerat dig i samhällsfrågor och i hållbar utveckling under hela din karriär. Vi har känt dig bland annat som politiker, som generalsekreterare för Svenska Röda Korset, som vd för Sveriges Radio, för Riksteatern. Du har varit ordförande i delegationen för hållbara städer och du leder just nu också regeringens kommitté, Demokratin 100 år, samling för en stark demokrati. Och så du och jag kamrater också i SIDAs styrelse, vilket jag uppskattar väldigt, väldigt mycket. Jag ska lämna över till dig nu, men jag gör det med en liten fråga, Peter. På vilket sätt är historia och kulturarv viktigt för dig? Därför att det ger samhörighet. Och det vill jag säga någonting om alldeles inledningsvis. Jag är så glad över att få bidra till denna viktiga konferens. Med det vackra konferensprogrammet där rubrikerna har litterär klang. Jag tror att vi behöver detta höstmöte i vintertid. En tid av overklighet, utsatthet och vad många kallar enformighet. Men vad andra kallar utrymme för stillhet. Och det är precis som Amanda Lind beskrev inledningsvis. Det är också en tid som bekräftar vårt behov av andra människor. Av fysisk kontakt, av närhet och ömhet mellan människor. Vårt behov av just samhörighet. Ingen människa är en egen ö. Vi är alla del av samma kontinent. Ju mer jag tänker på det, desto mer tror jag att detta handlar om samhörighet, detta möte. Också över tid och generationer, tidens horisonter och de långa tidslinjernas samhörighet. Den samhörighet som jag kan känna när jag vandrar över en kyrkogård och möter yrkestitlar som inte längre finns. Där prostinnan, där fyrmästaren, där landsfiskalen och alla får de sammanfatta ett helt livs yrkesgärning. Den samhörighet som jag också känner på samma sätt när jag möter namn på kyrkogården som jag minns från min barndom. Där är Edith Johansson som är min mormor. Där Gulli Lindén. Där Ivar Id. Och där Bruno. Där Bruno som i vårt sista samtal berättade att den långa tiden av sjukdom hade lärt honom att se vågornas blänk på ett annat sätt än förut. Människornas betydelse i våra liv, platsernas betydelse i våra liv, minnena ser mig. När jag följer rubrikerna i detta konferensprogram så vidrar jag också en ängslan som jag inte kände förr. Ängslan att vi gör oss urarva på olika områden. En allt snabbare acceleration som gör att vi
att vi riskerar att förlora vår identitet. Och ibland kanske till och med vår integritet. Jag minns ett samtal nu när jag står här med dramatikern, författaren, regissören Lars Norén. Vi satt i ett kafébord i Paris för många år sedan. Han var där för att sätta upp en pjäs och jag arbetade på Riksteatern på den tiden. Och Lars Norén säger, och det är långt innan de sociala medierna har fått en genomslag som de har nu. Det finns en risk för att vi bara får få 15 minuter i berömdhetens ljus. Så är vi beredda att ge upp vår integritet. Och kanske därmed också vår kontakt med andra människor. Det finns också risk att vi gör oss urarva genom en polarisering av det offentliga samtalet som riskerar att leda till avhumanisering. Och det är därför ett förintelsens museum kommer att vara så viktigt, för att det påminner oss hela tiden om att vi får inte avhumanisera människor. Vi får inte göra människor till en siffra i kollektivet, utan varje individ måste få träda fram, som på den här konferensen. Och vi får inte låta tilliten vittra sönder mellan människor. Vi får inte förlora det gemensamma som vi äger, därför att det finns en sån viktig samhörighet som utgår från att vi är just människor och del av samma kontinent. Jag tänker mig att Riksantikvariets ämbetets innersta syfte är att ständigt påminna oss om det, förvalta det och att skydda oss från att vi urarvar och förlorar samhörighet. Detta är ju min personliga tolkning av vårt möte, där jag vet att allvar och humor kommer att mötas och förenas, därför att de är varandras förutsättningar. Jag är inte arkitekten bakom konferensen, så min tolkning kan vara fel. Gör din tolkning av ett konferensprogram som är bland de vackraste jag har sett. Och låt det sen vara ett slags resonansbotten som följer dig när du är med på den här konferensen. Närvarande på konferensen. Ett vet jag. Det är att varje programpunkt binds samman med andra. Det är inte separata punkter för underhållning. Inte separata punkter för underhållning. Nej, inte det. Men för tanke. Kanske för tröst. Och ett vet jag också, för ett outsinligt hopp om det Amanda Lind säger. Vi ser hela tiden framåt i samhörighet. Och nu kommer jag till det spännande ögonblick när jag ska få introducera konferensens första talare, som är Lynn Meskel med rötter i Australien, professor i antropologi vid University of Pennsylvania. Hennes forskning är så, jag vet inte, kalla den gränslös, men den rör sig mellan socialpolitik, arkeologisk etik, globalt kulturarv, materialitet och så feminism och postkolonial teoribildning. Hennes senaste bok har huvudtiteln A Future in Ruins. Och där är det så att hon presenterar en studie av UNESCO som institution och dess organisationskultur. Och när hon gör det så utgår hon ifrån Suezkrisen och dess politiska spelplan och UNESCOs New,
Nubian Monuments Campaign som har pågått mellan 1959 och 1980. Jag tror att vi får ta del av det i hennes inledning som bär ett budskap om världsmedborgarskap och om utopisk framtid som ett löfte. Vi hade naturligtvis hoppats att Lynn Meskel skulle vara här idag. Hon är här. Men vi har spelat in hennes inledning i samarbete med Penn Museum i Philadelphia. Och ni kommer att se miljöbilder ifrån museet. När jag nu hälsar Lynn Meskel välkommen att tala på temat Engineering, Internationalism, Colonialism, Cold War and UNESCO's Victory in Nubia. Professor Meskel, the floor is yours.